God morgon eller hej på er. Jag vet inte varför jag alltid startar mina vloggar med god morgon, för att det är inte riktigt morgon. Klockan är 13:30. Idag är det lördag den 16 december och jag tänkte göra en liten vlogg i dag. Den här videon är nämligen i samarbete med Ivy Revel, så jag tänker visa er tre plagg som jag har fått av dem senare. Och sen så ska jag även sälja mina kläder. Men först ska jag göra lite te, för att the weather is tea weather. Det snöar skitmycket. Och då vill man ju ha någonting varmt, så jag skulle kunna göra lite varm choklad egentligen, men jag vill ha te. Alltså jag gör typ aldrig sånt här te, men jag hade inget annat. Och då ska man ju använda en sån här. Sorry. En sån här vet jag. Typ, och lägga i te. Men när jag använde det senast så kom det ut massa sånt här. Och det vill man ju inte. Men nu ska jag försöka mig på det här. För det här teet är ju typ det godaste teet ever. Jag ska redigera lite. Jag har lite video som jag vill bli klar med. Så att jag har att lägga upp. Och ja. Jag har druckit upp mitt te, jag har kollat på JLC. Oj, det rimmar. Nu ska jag visa er tre plagg som jag har fått hem från Ivy Revel. Den här videon är alltså i samarbete med dem. Jag har en rabattkod till er, MHE20, som ger er 20% på allting. Allt på hela sajten. Så att gå in och kolla på deras hemsida ifall ni vill köpa någonting till nyår kanske. Jul kanske blir lite... ni kanske inte hinner få hem det, men nyår får ni säkert hem det till. Gå in och checka här om ni vill ha någonting av det jag har fått hem, eller om ni vill kolla själv. Ni får som sagt 20% på allting. Igår var jag ute och åt för att en av mina bästa kompisar fyllde år. Så att då passade jag på att använda en blus som jag har fått hem från dem. Så här ser den ut. Den är svart och ganska tunn. Men det är blusmaterial. Och sen så har den en knapp här som man knäpper. Annars är det liksom en öppen tröja. Och sen så har den knytning, så att man knyter två liksom band så här runt magen, så blir den liksom lite figursydd samtidigt som att den sitter bara jättebra. Jag tycker om den där skitmycket. Och allting länkar jag ner i beskrivningen så att ni kan klicka in på länken på en gång och komma till plagget. Den andra grejen är en klänning som är, eller den kommer jag ha på nyår. Så här ser den ut, den är svart, spets. Så här, perfekt längd. Och sen armen, det finns bara en arm och den är liksom i spets. Hur snygg, alltså det är verkligen I love, den är skitsnygg. Och den satt jättebra. Jag vet inte om man kan se vilken storlek jag har. Nej, men den är grym. Alltså jag älskar verkligen den här. Sedan så beställde jag även hem en klänning till min mamma. För hon ville ha den här. Och då tänkte jag vara lite snäll och ge den till henne. Så här ser den ut. Den är helt röd. Den här ska ju hon ha på jul då. Och sen så har den en liten öppning i ryggen där. Med två såna här jättefina såna.
Och sen så är den helt vanlig lång, fast den har en liten liksom en slits, eller inte, alltså en liten, den är lite kortare fram så där. Så den har en fin söm. Alltså den är jättefin på. Och som sagt, glöm inte rabattkoden för att få 20% på allting. Nu ska jag sälja mina kläder. Nej, men jag undrar om ni skulle vilja att jag startar en Instagram-bloppis där ni kan köpa plagg från mig. Jag tänker att jag kan ju sälja på Tradera typ och så. Ni får gärna rösta. Vill ni att jag säljer det på Tradera eller vill ni att jag säljer det på Instagram? Att ni får DM-a. Jag tänker att Instagram är ju lite lättast, tror jag. De flesta har Instagram och det är lite jobbigt att ladda hem från Tradera och så. Om ni skulle vara intresserade, ni får rösta här uppe. Instagram eller Tradera. Och så får ni gärna kommentera ifall ni just du är intresserad så att jag vet liksom hur många. För att här ser jag ju bara procent, jag kan ju inte se hur många som har röstat. Men jag ska visa lite ungefär kläder som jag tänkt att jag ska sälja. Jag har en jättefin blus från Chiquelle som tyvärr är lite stor för mig. Och därför har jag inte fått någon användning av den. Så att då tänker jag att då kan jag lika gärna göra mig av med den. Den är så jäkla fin. Men lite stor för mig som sagt. Jag har en tröja här. Den kommer från Lindex. Jag köpte den och den... Jag vet inte, jag har inte använt den någonting bara. Så att den kommer jag också sälja. Jag har en klänning här som är så jäkla fin. Men den har blivit lite för kort för mig. Den är jättefin. Alltså jag önskar verkligen att jag kunde ha den. Men... ja, den kommer jag nog sälja. Jag har typ en Levis-tröja som jag aldrig använder. Jag har någon Hollister-tröja. Jag har en Gant-t-shirt som jag inte använder. Jag har lite såna här tröjor. Ja, men det är lite allt möjligt som jag inte riktigt känner att jag vill ha. Så om ni skulle vara intresserade så får ni gärna rösta och kommentera. Alltså mitt pepparkakshus. Är det typ dags att göra sig av med det? Vi hällde ut en massa nonstop på hela den här. Men så här många finns det kvar för vi har käkat upp alla. Mm. Så titta vädret. Det är ju så jäkla fint men så kallt. Hörrni, jag måste städa ut hos mig. Vill ni se hur stökigt det är? Ni kommer bara, vadå stökigt? Men alltså. Okej, där ligger det lite papper. Och här är det ju värst. Jag har inte bäddat sängen, jag bäddar aldrig sängen. För att jag läste att man inte ska göra det. Så jag gör inte det. Så jävla tunt det är. Och sen har jag massa här och plocka undan. Jag ska byta ut novemberboxen mot decemberboxen. Vill ni se vad jag fick i min glossy box? Kolla vad fin. Jag fick det här av mamma i julklapp. Så jag har redan fått två boxar. Lite tidigt. Men jag fick november och december. Så det är en månad tidigare. Här i. Jag fick en sån här handkräm. Jag fick en mud masky. Som man ska ha när man sover typ. Jag fick den här roller lash mascara. Från Benefit. Jag fick... den här, det är en sån här lipptint som man kan ha på kinderna också. Jättefin. Jag fick den här ögonskyddspaletten, den är grymt vacker. Alltså jag använder den hela tiden nu. Den är ju jätteinspirerad av Naked-paletterna. Alltså ni ser ju, det är samma förpackning och allting. Och samma liksom innehåll, så att det är... Jag ger cred till Urban Decay. Men så här. Jättefina färger verkligen. Ja. Sen så i min förra glossy box så fick jag en eyeliner. Så fick jag det här också. En Vanilla Body Shop. Handkräm. En dusch. Tvål. Två hudvårdsprodukter som jag tyvärr inte kan använda nu. För att jag har redan en hudvårdsserie som jag använder. Och man ska inte... mixa hudvårdsserier eller blanda och byta och sånt. För då blir huden katastrof. Har jag lärt mig. Så fick jag något mer men jag vet inte vad det var. Jo, den här fick jag med. En Glam Cream Color som jag använde i min julsminkningsvideo. Då gör vi så.
Så fick jag ett presentkort på Mockberg också. Alltså hur fint, vi kan ställa det där. Så, eller där. Nej, hur fan ska vi ställa? Så. Och den här får vi lägga. Den här kanske vi kan ställa här. Jag har ju lite alla massa glossy mags. Jag har ju haft glossy box innan. Så att jag tycker att alltså, de här är ju jätteinspå. Alltså de är ju grymt fina. Nu får det stå lite sådär. Jag är inte sponsrad av glossy box. Ni ska se här har jag massa boxar också. Den är fylld hela vägen in här. I love. Men de är ju så fina. Nu ska jag städa. Klockan är snart 6. Jag vet, jag har inte filmat någonting. Men jag känner så här att jag har inte gjort någonting idag. Så verkligen inte. Efter att jag städade så har jag legat i min säng. Sen käkade jag bara lite. Och nu ska jag och några tjejkompisar träffas. Så jag hoppade in i duschen och sminkade om mig bara. Men jag hoppas att ni tyckte om den här videon ändå. Även fast den blev lite kort. Glöm inte rabattkoden. Och alla länkar ner i beskrivningen. Och sen glöm inte att rösta ifall ni vill att jag börjar med en bloppis. Eller att jag säljer lite kläder. Om ni skulle vara intresserade av det. Ha en jättebra jullov. En jättebra jul. Alltså det är jul när som helst. Så. Bye bye.